Ekipagen, de sex, har nu 100 meter kvar till start. Mellan Mellanhästar, tre Vikens Fingerprint snabbstartar innanför den. Två Lovely Secret en bit ut, 6 Konrads Rödluva. Tre, Vikens Fingerprint. Två, Lovely Secret Utvändigt. Med där på innerspår, ett, Musik Dan i andra spår, sex, Konrads Rödluva. Ur svängen, strax upp till de första fem. Då är det sex, Konrads Rödluva på gång via tredje. 500 km i tiden, 1.13, tre Vikens Fingerprint. Sex Konrads Rödluva nu på utsidan. Tar över befälet med mindre än 1500 meter till mål. Andra då, Trevikens Vikens Fingerprint. Tredje på inret, Musik Thon Vaern. Där i andra spår, två Lovely Secret innanför den. Fyra, Céline Palema, längst bak, fem Di Baba. Lopp fyra, Avelsföreningens jubileumspris. Rydén, tränat Kilström. Konrads Rödluva upp till passeringen för 1000 meter. Kilometertiden är 14,3. I ryggen följer tre vikens Fingerprint. I andra spår, två Lovely Secret. 5, Debaba, 3, Dinner, ett Musikton Van längst bak. Fyra Silin, Palema. 6, Konrads Rödluva. I ryggen följer Trevikens Fingerprint. Där i andra spår två Lovely Secret som i sin tur följs av fem Dibaba ut på långsidan om en stund upp till 1500 meter. kilometer tiden 14,9. Alldeles strax in i svängen, 6 Konrads rödluva i ryggen, 3 Wikens Fingerprint, 2 Lovely Secret, 5 Dibaba där i andra spår. 6 Konrads rödluva, längden dryckte till utvändningen, 2 Lovely Secret på innerspår, 3 Wikens Fingerprint, 4 Dibaba. De här är i utgången av svängen, strax vid upploppets början, invändigt 6 Konrads rödluva. 6 Konrads Rödluva i ryggen, 3 Vikens Fingerprint. Lovely Secret där i andra. Dibaba försöker en bit ner. 6 Konrads Rödluvan före Vikens Fingerprint. 6 Konrads Rödluva. För, weekends,